Så där, nu har vi gjort cirkeln till botten och klippt på den ritade linjen. Sydde innanför och så klippte såklart. Nu ska vi sätta på bindingen och då gjorde vi ju de här runda till att börja med. Och då ska ni markera så ni får mittbitarna, mitten, fyra hörn och så. Gör likadant på den och markerar var ni har era mittbitar. Sen sätter vi på bandet där, längs med den kanten. Syr runt om med en kvarts inch sömsmån. Försöker få det så rakt runt som möjligt. Fast sen ska vi vända den kanten över så att ni ska sätta fast bindingen så den ligger räta med räta mot fodertyget. Så att det är fodret ni ska upp och där ni lägger på själva bindingen. Vi pressar ut kanten och viker över den. Ni får det snyggt. Kan man dra lite här från den här sidan. Och sen är det ju då meningen att den ska gå så den precis täcker den sömmen ni har sytt. Och så sätter jag fast med små klämmor. Runt om hela. Och sen så syr ni en stickning i den kanten. Och så här blev den lilla. Så detta är botten till den lilla och botten till den stora. Lägger vi det till sidan. Så ska vi ta fram det som ska vara vårt yttertyg. Där ska ni stryka på SF101 på baksidan. Och det gör ni både på om ni gör den stora eller om ni gör den lilla. Så att, tänk på när ni börjar på att göra mönstret att vi gör inte som vanligt att man kviltar alla delar och så. Utan följ mönstret och vad jag säger. Så kommer ni att få rätt på det förhoppningsvis. Så SF101 på baksidan på det som är ett yttertyg. På mönstret så är där ett band som är påsytt. Men man måste ju inte sätta ett band, man kan ju göra en egen liten bordkant istället. Så vi har valt från samma tygserie och så gjort en bord av det. Så man tar i vilken bredd man vill. Sen har jag strukit på SF101. Vekat in kanten. På mönstret ska ni markera uppifrån och ner och dra en linje där ni ska sätta fast själva bandet om ni har det eller om ni har gjort en egen som vi har gjort här. Och då är ett tips att använda den här dubbelhäftande tejpen så att ni får det så den sitter så den inte kasar iväg. Jag har markerat mitten där, jag har markerat mitten den här så jag får det där jag vill ha det. Och sätter den längs den linjen som jag har ritat. Kontrollera så ni gör efter rätt mått beroende om ni syr den stora eller den lilla. För det är väldigt olika mått på alla delarna. Sätter fast den. Syr en stickning i kanten upp till och ner till. Så den är på plats. Ni ska markera från ytterkanten och in. Står som måtten på sidan 3. Där vi ska sätta den här fingerloopen. Så vi har någonting att hålla i. Sätter fast den, syr med smal sömsmån. Ta ett par gånger fram och tillbaka så den sitter där. Så det ger lite extra stadga. Sen lägger ni den till sidan. Och nu ska vi ta fram våra... Och så här ser den stora ut. Där som är sydd kan jag visa den först. Där är den på sydkanten och här har vi den lilla öglan. Nu ska ni ta fram ert tyg som ni har som foder och er soft and stable och kvilta det. Så ni har inget tyg på undersidan utan det är bara själva fodertyget och soft and stable. I mönstret står det att man kan välja om man vill kvilta den. Jag har kviltat den lilla men jag har inte kviltat den stora. För har man den stor eller den man inte vill kvilta. Den skär man ner i rätt mått direkt. Och de måtten står på sidan 4. Uppe till vänster.
och syr en kant runt om så det håller ihop det. Men samma här, ingen baksida utan bara fodret. Om ni kviltar, så när ni har kviltat, så renskär ni efter de måtten som står där. Så glöm inte renskära. Sen ska ni markera på den här. Från ovankanten och ner. Och från sidorna och inåt. Och tänk på att det är olika mått och det är olika många fickor beroende på om ni syr den stora eller den lilla.